Elva 21, biobiljett kostar x kronor, konsertbiljett kostar x, där 60, alltså biobiljett. 60 kronor dyrare än biobiljett om man säger så. Fem biobiljetter kostar lika mycket som tre konsertbiljetter. Är 60. Okej. Okay. Ställ upp en ekvation. Det är redan där. Sen i B ska vi lösa upp den. Så om jag har 5x är lika med. Vi multiplicerar in. 3 multiplicerar med x är 3x. Och sen 3 multiplicerar med 60 är 180. Så där har vi den med 180. Vi flyttar 3x genom att subtrahera båda led. Här blir 0. Så har vi 180 är lika med 2x. Dividerar med 2. Dividera med 2. Så x är lika med 90. Vad är x nu då? Lös ekvationen och besvara frågan. Vad kostar en biobiljett? Så svar. Biobiljett. Eller en biobiljett kanske. En biobiljett kostar 90 kronor.